Hej, här är vår nya motorcykel. En Indian Chief från 1947. Jag hämtade hem den igår. Och nu står den här hemma på vår gårdsplan. Jätteglad är jag. Jag fick inte igång motorcykeln. Det var ingen... Batteriet var dåligt. Jag behöver laddas. Tändstift från KB Cycle. Ja! Med Indian tändstift. Indian tändstift, ja. Från våran firma KB Cycle. Se om det blir bra. Försök. Oh! Den kommer igen. Wow. Får jag åka med? Va? Får jag åka med? Ja. Yes. Jag får sitta på sidovagnen här som jag kommer in. Woo! Ja. Åh, herregud. Hur kan man hålla? Kan du hålla den? Gas på eller? Ska vi sitta här i gasen? Hela tiden? Nej, jag hade ingen gas på. Ner med tån. Ner med tån. Ja. Oh, det är bra!
det för fel på motorcykeln när du inte fick igång den förut? Batteriet var kass. Batteriet var dåligt. Ja. Men det var ett nytt batteri. Nu har du ett nytt batteri. Ja. Det var ändå dåligt. Det var ändå dåligt. All right. Så vad ska vi göra nu under vintern, eller vad ska du göra nu under vintern? Vi kör snabbt.